Hejsan, yes det stämmer, jag har slutat med YouTube. Men innan ni lämnar min kanal för alltid och unsubscribar så skulle ni väl kunna göra mig en sista tjänst. Och jag lägger en länk i beskrivningen till en Facebook-sida. Och om ni, eller till en bild på Facebook. Och ni som har Facebook, hade ni bara kunnat gå in och gilla den bilden så hade ni tagit mig ett steg närmare att vinna en fet tävling på Triangels Facebook-sida. Det är ett shoppingcenter i Malmö. Och om jag hade vunnit den så får jag ett fett, eller om jag kommer tvåa så får jag ett fett presentkort på Triangeln på typ 1 500 eller något sånt där. Så att om ni skulle gilla det skulle det vara jättemycket värt för mig. Tack så mycket och tack för att ni har prenumererat på min kanal. Hur länge ni nu gjorde det och ja, jag har lagt ner. Men snälla gå in och gilla bilden så är ni bäst.